Tjo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas att det är bra med återbörden. För att det är det måste helt enkelt. Jag fick en liten kommentar, en kommentarsfält där man kan skicka iväg en hälsning. Och det kan jag prata med helt enkelt. Det är en person som heter Finn Eriksson. Och han fyller år imorgon. Han blir 16 år. Grattis till dig. Hoppas att du får en fantastisk, trevlig dag. Ja, och allt är bra. Hoppas att allt kommer bli bra med det helt enkelt. Och ja, tummen upp till dig. Så grattis ifrån Johan till dig helt enkelt. Ja, det här var allt för min lilla korta video. Vill du se fler videos, lite olika videos, så får ni kommentera vilken video ni vill se. Så då ska vi se och syns nästa video. Ha det bäst, hej då.